Hej, jag heter Pia Lundin. Jag är oppositionsråd i Region Västernorrland och jag sitter för Sjukvårdspartiet. Nu har den kommit nu den här utredningen av Region Västernorrlands framtida sjukhusstruktur. Som inte är det egentligen, utan det är en utredning av Sollefteå sjukhus. De här utredarna, Ernst & Young, fick ju 3 direktiv att man ska utreda sjukhuset, att det ska vara som det är nu. Att man ska utveckla sjukhuset och öppna kirurgin och BB. Eller att man ska avveckla sjukhuset i dess nuvarande form. Sen fanns det också ett fjärde alternativ som de har lagt fram. Och det är att man ska ha sjukhuset delvis kvar, men inte som sjukhus, utan som en stor vårdcentral med möjlighet tillsammans med kommun att ha geriatriska vårdplatser. Det är det de tycker att man ska köra vidare på, nummer 4 alltså, som det kallas då. Fast egentligen så rekommenderar de nummer 3, total avveckling av Sollefteå sjukhus. Och jag kan bara säga så här, att vi håller inte med utredningen på en enda punkt. Ja, vad har de gjort då? Ja, om ni som lyssnade på presskonferensen då i fredags, la ni märke till det här, att de hade 2 premisser. Alltså 2 grundläggande antaganden. Och det lät ju lite bra då, kan man tänka sig. Det första antagandet var ju det att Sollefteå sjukhus är underutnyttjat. Ja, det kan vi då skriva på allihop. Framförallt vi som har lite mer inblick i sjukhusvården och hur det har fungerat tidigare i Region Västernorrland. Sjukhuset är underutnyttjad och därav de höga kostnaderna. Om man backar tillbaka till 2014 när man gjorde de här stora yxhuggen på Sollefteå sjukhus och även Härnösands sjukhus då som... Så då la man ju ner akutkirurgi, akutortopedi, akutgyn och BB i Sollefteå. Det är de stora sakerna då. Därför man skulle spara pengar. Men tittar man tillbaka där då. Hur såg det ut då 2014 i regionen? Var låg kostnaden någonstans? Ja, det var inte på Sollefteå sjukhus. Utan det var på Örnsköldsvik sjukhus. Ändå vidhåller man då att det går inte att ha ett sjukhus i Sollefteå. Så att det är helt klart att det är underfinansierat. Helt klart. Den andra premissen som de gör, och den genomsyrar hela utredningen, det är att det går inte att ha 3 sjukhus, utan man måste ha 2. Så det, orsaken till varför ekonomin inte fungerar i Region Västernorrland, det är ju att man har 3 sjukhus. Och det genomsyrar nästan överallt. De utgår från att om det är 3 sjukhus så går det inte, så man måste ha 2. Och då är föreslaget ofta då att man ska ha all specialiserad vård i Sundsvall och Övik. Varför då? Jo, man ska ha skalfördelar. Att ju mer man har på ett ställe, desto billigare blir det. Och då kan man ju tänka sig så här då. Ja, men blev det inte skalfördelar nu då? När man la ner akuta kirurgin i Sollefteå. Och skjutsade alla kirurgiska patienter till Sundsvall. Då borde det ha blivit skalfördelar. Vilket borde ha gjort att ekonomin skulle gå åt rätt håll. För kirurgi är en stor kostnad och en stor del av sjukvården också. Framförallt den specialiserade sjukvården. Men det blev ju inte så. Vi har ju ännu mera underskott nu än vi någonsin har haft. Ja, men hur gick det då i Sundsvall? Man kan läsa verksamhetsberättelsen. Situationen på kirurgavdelningen är katastrofal. Arbetsmiljön är mycket dålig och man måste göra någonting åt det. När de kom till jobbet då där då 2017, när alla patienter som hade legat på kirurgen i Sollefteå var i Sundsvall, så var det som ett krigssjukhus varje dag. Det var patienter fulla korridoren. Och det här kan man ju se effekten av, tycker jag i alla fall, belastningen som Sundsvalls sjukhus fick. Om man backar till 2014, nu får man ju också tänka på tiden
hur den utvecklas. Men 2014 hade man inga hyrkostnader alls på kirurgavdelningarna i Sundsvall. Men den här belastningen gjorde att det började tappas folk. Så idag, 2023, om vi backar tillbaka till 2023, så hade de en hyrkostnad på sjuksköterskesidan på, var det 43 miljoner tror jag, på 40 vårdplatser. Det är belastningen. Det är inte roligt längre då. Så de här skalfördelarna verkar ju inte ha fått full effekt. Så den kan vi ju skippa. Nej, men samtidigt om man tänker som man är utredare, det är ju mycket enklare att utgå från två sjukhus än från tre. Och ta det problemet. Att det är det tredje sjukhuset som gör att det här inte fungerar. Har de rätt? Ja, man har ju nästan lagt ner hela sjukhuset och det verkar inte fungera. Men man kan gå till andra regioner och titta. Hur har de egentligen andra regioner? Man kan titta på Region Kalmar till exempel. De har tre sjukhus. Visserligen inte ett akutsjukhus nummer tre. Men de har en fullt fungerande verksamhet och de har kirurgi där. De har lika mycket folk. Något sämre var det när det gäller ekonomifakta. Men de har legat bland Sveriges billigaste sjukhus när det gäller DRG. Fast de har tre sjukhus, lika mycket folk. Tittar man då på Västerbotten kan man också titta. De har också tre sjukhus, runt 250 000 invånare. Om man tittar på Lycksele och Skellefteå, som att det är tre akutsjukhus, det fungerar. Och Skellefteå har ju hela tiden också legat bland de billigaste sjukhusen i Sverige när det gäller DRG. Så det är väl märkligt att inte gå ha så i Region Västernorrland. Nej, så den delen av deras grundläggande tankar, att man underutnyttjar Sollefteå sjukhus, den plockar man bort. Och så fokuserar vi på två sjukhus. Det tycker jag är lite lättvindigt. Därför på något sätt så måste ju pengarna rinna ut ur den här regionen. Vart? Vad använder man pengarna till? Sådana yrkande har vi lagt i hälso- och sjukvårdsnämnden. Men det finns ju inget intresse för det. Inget som alls. Vi la också nu under föregående år att vi vill faktiskt ha en fördjupad kostnadsanalys. Var tar pengarna vägen? Avslag? Jag tycker det här är tråkigt. Om man tänker sig så här, 2018 så satt jag på jobbet som enhetschef. Och titta på förödelsen och lyssna på patienter, lyssna på personal. Prata med anhöriga vars make hade dött på grund av felprioriteringar, långa transporter. Då tänkte jag så här. Alltså det här är ju fruktansvärt. Det är ju eländigt. Det var då jag blev erbjuden att gå med i politiken. Och det gjorde jag. Och då tänkte jag så här. Eftersom jag har så pass lång erfarenhet inom sjukvården, både som specialistsköterska och som chef, så tänker jag att man kanske kan tillföra någonting. Alltså man vet ju hur det brukar fungera på golvet och så vidare. Jag tänkte, som det är nu, så fortsätter det här. Nej, men det tänkte jag, nej, det kan ju inte bli sämre. Tänkte jag. Ja, jag går med i politiken. Och nu tänker jag så här, den tanken som jag också hade då. Fortsätter man i samma anda som man hela tiden har gjort? Genom att avveckla, flytta patienter, flytta personal, vilket inte går för att de flyttar från regionen. Det vet vi ju. Då kommer vi snart inte ha någon sjukvård i Region Västernorrland. Och tyvärr så tror jag att vi är på väg dit. Kommer det här att träda i laga kraft? Som de här har gjort. Då kommer vi inte ha någon sjukvård i Västernorrland. Och framförallt inte i Västra. Västra Ångermanland, hade inte de också rätt till sjukvård? Eller var de undantagen? Och Sundsvall då? Sundsvall, har inte de också rätt till sjukvård? Men överbelastad akutmottagning,
där det hyr befolk- det hyr så mycket sjuksköterskor och patienter ligger i korridor. De får inte mat. Ja, det är för att en akutmottagning ska inte servera mat. Det är inte det de är till för. Men eftersom de inte har några vårdplatser så blir det så. Patienterna får ligga där länge. Och jag säger som den där läkaren som sa upp sig i södra Sverige. Jag kan inte vara chef längre på akutmottagningen. Därför folk dör på rummen. Så nu säger jag upp mig. Den skrämmande utveckling vi har inför oss. Men jag vill ju ändå sända en hälsning till Sollefteåborna och Sollefteås personal. Det här har ju, det här är ju inget nytt, utan det här har man ju varit van med sedan minst 25 år tillbaka. STU 2000, kärnprocessen, operationsutredningen, insatsplanen och kostnadsreduceringarna 2021. Så det här är ju liksom vardagsmat egentligen. Men det lägger ju en våt filt över personalen och befolkningen. Men det gör det också i de andra länen på grund av att det blir långa köer. Man kan inte bli inlagd därför det finns ingen plats. De har inte folk. Och med tanke på hur mycket man faktiskt hyr när det gäller sjuksköterskor i Sundsvall, så har de ökat sin hyrkostnad med över 100% mellan 2022 och 2023. De ligger någonstans på 270 miljoner 2023. Och likaså i Övik. De har ökat från 40 till, ja, var det 60 någonstans. Stor del av hyrkostnaden. Och det är inte bara det att sjuksköterskorna fattas och flyr, utan vi ser ju när läkaren också säger upp sig. Det sa kardiologer i Sundsvall, lungdoktorer, de på hud. Så där har ju också hyrkostnaderna ökat i Sundsvall. När det gäller läkare. Och inte tror jag att det kommer massor med folk som vill söka jobb i Övik och Sundsvall bara för att man lägger ner Sollefteå sjukhus. Eller för att man gör det till en geriatrisk vårdcentral. Det tror jag inte. Däremot så kommer det bli oerhört svårt att bemanna den där geriatriska vårdcentralen. Och de unga arbetsföra flyttar. Och de gamla blir kvar. Ska man ha någon filial då? I Sollefteå. Med läkare från Sundsvall och Övik som åker dit och turas om då. Och sitter och rullar tummarna på nätterna. Precis som de gjorde i Härnösand. När de avvecklade. De var inte nöjd, de där narkosläkarna som var i Härnösand. Precis som alla andra yrkesföra folk så vill man ha stimulans, utveckling och arbetskamrater. Inget konstigt. Nej, ge inte upp Sollefteå och ge inte upp Sollefteåborna. Det här ska vi strida för. Vi ger oss inte. Upp till kamp. Upp till kamp. Vi kommer att mala sönder den här utredningen i små bitar. Så ge inte upp. Vi tänker absolut inte ge oss.